Hej, välkommen till mattan. Dagens klass, lite högre tempo, kort men effektivt. Börja direkt på alla fyra. Händer under axlarna, knäna under höften, tårna i mattan, sug in naveln, lyft av knäna, nedåtgående hund. Är det här din första stund på mattan, din första hund, så är det själv gåvan av att trampa vänster häl ner, höger häl ner, skaka huvudet nej, skaka huvudet ja. Kommer fötterna höftbrett, hälarna svävar från mattan så du har böjda ben, monar taket upp. Anlägg till vänster fot, höger ben rakt bak, ut upp 3 ben. Rätar ut vänster ben, rullar vikten fram, raka armar, pussar höger knä. Andas in bak. Ut, vikten fram, axlarna över handlederna, kuta ryggen, pussar. Sista bak. Fram igen, så högt upp på vänster tå du kan, smyger in, suger in, höger knä mot armhålan, tyst, ljudlöst. Höger fot ner vid höger hand. Jag hör inte dig men det var säkert ljudlöst. Vänster häl lyft, gräver höger häl ner. Kontakt med rumpan, kommer upp, högt utfall. Andas in, ner. Andas ut. In. Ut. In. Böj 90 grader, rätt ut i bakbenet, suger magen, tiltar kroppen fram så magen och låret möts. Är det inte en inbjudning att vila. Ännu mer upp på vänster tår, vikten fram så knät är över ankeln. Och sakta, krigare C. Smyger in vänster ben, sätt ner vänster fot vid höger, upp katasana stol. Andas ut, fötter fram. Kliv bak, neråt gången. Samma sak på andra. Vikten i höger fot, vänster ben rakt bak, ut upp 3 ben. Höger ben böjt eller rakt, det som känns bra. Upp på tårna, vikten fram, pussar. In. Magen är stark. In. Pussa. Högt, högt, högt upp på höger tå. Trycker bort golvet. Suger in knät. Ljudlöst. Ner. Konstfötterna står på räls. Inte på lina. Gräver hälen ner. Lyfter upp. Och pulsar in. Ut. Så kontakten är mellan hälen och rumpan. Det är vad som hjälper dig komma upp. Vad som bromsar dig komma ner. Sista gången upp. 90 grader främre benet, jucka in, stark mage, luta dig fram, högt upp på höger tår, bjuder in det, vikten kommer fram, krigare C. Böjer benet, upp katasana, stolen, andas ut, fäller fram. Igen, hunden, höger fot upp. Pussa. Upp. Höger knä, vänster armbåge. Upp. Höger knä, höger armbåge. Upp. Och på utandning, smyg. Kolla rälsen. Rumpa. Här andas in upp. Och pulsa 3. 2. 1. Upp. Tilta. Stolen. Fäll fram. Halv upp. Nedåtgående hund. Vänster direkt. 3 ben. Pussa. Andas in bak. Vänster knä. Höger armbåge. Liten twist. Andas in. Andas ut. Smyger vänster fot fram till vänster hand. Fötterna står på räls, gräv ner. Vänster häl. Högt utfall, 3 puls. 1. 2. 3. Rät ut bakre benet, juckar in, lutar fram. Krigare C. Balans.
Utkapäserna. Den här gången kom ihop med fötterna. Så stort man möts. Jucka så du stark mage. Händerna möts framför bröstet. Så du breddar över nyckelbenen. Och om du har pulsat upp lite, om du börjar flåsa lite, ger det här en möjlighet att komma ner i tempo. Fast jag jobbar med benen så det är ingen viloposition. Tummarna som att du skulle lyfta i hängslena och rotera över åt vänster. Så min ryggrad är fortfarande lång, jag har inte börjat böja någonstans, ingen armbåge ska nudda någonting. Jag bara roterar kring min ryggrad. In i mitten. Rotera över åt vänster och höger den här gången. In i mitten, händerna möts, rotera igen. Så kroppen vrider åt vänster. Armbågen ska inte nudda knät. In i mitten. Kroppen tittar åt höger. In i mitten. Händerna upp. 3 andetag. Hälarna ner så rumpan jobbar inte bara framsida lår. Så bättre att le än att se ut som att du är jättebekymrad. Lång nacke, sista andetaget. Händerna följer med upp och sveper cirkel. Andas ut, handflatorna upp. Igen in. Ut. Sista 2. Sista 1. Och stanna med axlarna bak där hela dagen eller bara tills du går och lägger dig. Handflatorna fram, stolt bröst. Yes, jag äger för att jag gjorde det här. Grymt att du kom till mattan idag. Namaste.